Christian Dahlqvist ska inleda. Nå ut och nå fram. Han ska berätta för oss presentationsteknik. Varsågod. Kom upp. Tack så mycket. Ja, det här var ju... Vilken början det är till. Faktum är att detta är ett retoriskt knep. Ett gammalt retoriskt knep. Att gå in och tappa papperna, för då har ni redan fått... Har jag redan fått uppmärksamhet och ni tycker lite synd om mig redan från början. Så det är ett gammalt retoriskt knep det där egentligen. Hur gammalt är det någon som kan gissa det? Och vem som gjorde detta? Det var den här mannen som gjorde detta. Cicero, som levde någon gång 100 till 50 år före Kristus. Han körde det här retoriska knepet.